Want to be there? Sorry, my So that's the fun. Den är skitrolig den där. Men vad blir alldeles fint? Ja, det här ska ju ut sen på Facebook. Vinsten. Vad går vi ens här? Kendo. Men yes! Du kan inte köra teknik. Var det där teknik? Min drunken monkey.